har friskat och Mysingen möter med sjögång. Håller sig brisen så här, sträcker vi till Mysingsholm. Hör du hur bogsvallet brusar och kölvattnet pålar och skummar. Se varje brytande våg spolar vårt blänkande däck. Solen som skimrar ur diset kring Nottare, Råne och ute målar i blått och i violett hela din kust Södertörn. Båten den knarrar och kränger och seglen står och spända som sköldar. Ja här har du dansat i hjärt. Jag hör hur det dånar från sjön. Ja, det var ju jävligt, va? Men det här är ju inte någon baj, det är här så. Det är den här jävla... Det här är ju... Ja, det var ju så själva fan. Men jag undrar vad som inte täppt för någonting så. Det där begriper inte jag. Får jag så här? Det finns ju många utmärkta uttolkare utav Evert saker, inklusive givetvis Pelle Turner. Och för mig så finns det inte någon slutgiltig tolkning, utan jag tycker det är spännande. Alla gör det på sitt sätt och hittar nya infallsvinklar, och det är det viktiga. Det är ju tecknet på en klassiker liksom, att det kan göras på så oerhört många sätt. Det är ju underbart. Det är ju en son måste ju glädja sig mycket åt det, och det är precis vad jag gör också. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden aldrig så vackra och blommorna aldrig så ljuvligt doftande. Varför blev du fascinerad av Evert Taube? Färgerna, värmen, glädjen, dofterna, motljus, motljuset. När hörde du honom första gången? Nej, det kommer inte jag ihåg. Det kommer jag inte ihåg. Men första minnet jag har av Evert Taube, alltså den visa, det var faktiskt på Björnholm, men då var inte jag gammal i köket där. Det var en sommargäst där som hade, om man hade lutat, då kommer jag inte ihåg med gitarr. Men han sjöng i alla fall i köket, Tommy min famn, det var sommarnatt. Och den där satte sig så djupt i mig. Hela vägen, fortfarande. Dofterna i ett bondkök, du vet, så där. Med vedspisen och vattinken med skopan i och sen hela doften. Och sen, så hade gubbarna satt med nubbe. Och så där satt man med öronen, var ju så här stora. Den har följt mig hela tiden. Vad är det bästa han har skrivit? Ja, det bästa han har skrivit, jag vet inte. Men det är en som man hade ledsnat på att sjunga. Och det är en som ger... Man kan göra en... På 1000 olika sätt varje gång. Och det är ju inbjudan till Bohuslän. Med färgerna och stämningen. Som gråblå dyning Bohusbergen rullar, enslig majestät
mot havets rand. Men mellan dessa kala urtidskullar är det bördig jord och gammal bondeland. De sträcker Skagerrak med blåa kilar och strida strömmar klara som kristall. Och Lumglövlund står med björk och pilar kring ask och ek, ja, kring ladegård och stall. Pelle Törner föddes 1945 på Södra BB i Stockholm. Pappa var målaremästare, modern städerska. Han växte upp under enkla förhållanden de första åren i stans södra utkanter. Sen i den här miljön, Stockholms södra skärgård bland kobbar och skär. På Muskö har Törner och hans kvinna ett eget litet hus. Dit åker han fortfarande så ofta tillfälle ges. Det är hans livsluft. Vi befinner oss på en ö som heter Lilla Ersholmen. Och det ligger, var ju Muskeland bakom här. Och så är Stora Ersholmen bakom. Så har vi en ö som heter Björnholmen där. Där växte jag upp faktiskt, som barn. Och fantastiskt vackert. Och här inne, här går Mysingen in. Hela vägen in här. Och sen ligger Ålö och Rånö och så Nottarö, Nynäshamn. Så dansar gigatt rätt ut. Det där Evert Taube sjunger om, alltså dansar gigatt och det donar från sjön, då är han precis mitt ute vid Mysingsholmen bakom här. Vad tror du det här betyder för Evert Taube, den här miljön? Oj, oj, oj. Här är han trivs ganska bra tycker jag, väldigt bra, därför att på den tiden då, när han fanns till, ja, även det som det är nu är ju fantastiskt. Här skulle han kunna gå med uppklädda byxor och efter stränderna och arbeta. Det var så han jobbade många gånger. Ja, det är så här han satt och samlade inspiration till en del av de visorna som du själv sjöng. Det tror jag verkligen. Kom ut och lufta vinterdrivna tankar på stigar vindlande kring berg och by. När vinden sveper in från Dogges bankar med doft av tång och salt och äventyr. Och kom till Långevik till sjökaptenen herr Johansson, han som mätt på havets skum. Här vårdar äppelträden och sirenen kring Urtagården, ja, ja, kring sitt tuskrum. Var det en lycklig barndom? Ja, absolut. Absolut. Kan du tänka mig något bättre? Absolut. Hur många var ni? Min bror och jag. Det är en lycklig barndom. Här ute i skärgården. Var det fattigt? Ja, på 50-talet. Pappa var målarmästare. Så att det var ju ont om jobb ibland. Alltså. Och mamma gick och städade ibland. Och så där. Det var ungefär som det var. Efter kriget då, några år där. Och det var ju tufft. Men det gjorde ingenting. Det fanns fisk i sjön. Sjöfågel. Det fanns mat. Mamma gjorde upp med sån här bok, budget, alltså, jag vet inte vad den boken, om brorsan har eller om jag har, jag vet inte, någonstans kan den ligga. Jag tror jag har den hemma. 3,50 på en vecka med 4 personer. Lite kostar. Men det var då det. Vad ville du bli? Vad hade du för drömmar som pojke? Sjöman. Varför det? Jo, jag ville gå ut till sjöss och sen plugga och så småningom då. Det var min längtan, men
Där var det tyvärr min mamma som sa nej. För hon trodde att sjölivet var tufft och busigt, vilket inte alls är. Men det var inte så gott för henne. Hon tyckte du ska skaffa ett yrke i land. Och då gjorde jag det och då var jag målare. Och så under de 4 åren jag gick som lärare och innan jag tog gesällbrev och så. Så rann ju tiden ut. Så var i lumpen i flottan 13 månader och sådär. Så att det var ju liksom inte av. Så ljuvligt doftar som ingenstans. Se det är skillnad, det är höjt som gör. Där nere i dalen ligger kaffekör. Men upp i byn kan ni tjäna smöret och mala mjöl till det svete bröd. Är det bete bröd? Är det bete bröd? Men havet och världen har Pelle Törner fått se ändå. Livet som musiker och Evert Taube-tolkare i ett par decennier har givit honom rika upplevelser. Här framträder han för en kryssningspublik i Medelhavet. Och förklars, vi är så blida. Bonnie, ja, men det går väl att ställa frågan när vill ni flyga? Dit ut med mig som är äkta man. Är äkta man. Jag älskar ju Evert Taube naturligtvis. Och jag hade hört talas om Pelle Törner och de hade tagit med honom ner för att underhålla. Och jag höll på att säga det är överdrivet, men det blev kärlek vid första ögonkastet. Dels tycker jag att Pelle är en fenomenal tolkare utav Evert Taube. Jag älskar att höra den här musiken och så upptäckte jag den här härliga, varma, roliga personligheten som Pelle Törner representerar. Så det blev en stor och stark vänskap och sen har Pelle varit nere här och seglat med oss. Väldigt mycket och gjort många människor mycket, mycket glada och lyckliga. Snart fick jag nu en rispa upp på min högra arm. Som ännu när jag festar syns rådnar lätt ibland. Då sprang min vän emellan och ropte attens jag. Och kniven mitt i hjärtat fick Georg Johansson. Det roliga med Pelle Törner tycker jag är att när Pelle kom ombord första gången, jag trodde jag kunde allt om Taube, men det finns ju hur mycket så han kommer med nya bitar som man aldrig hört. Jag visste inte ens att de existerar. Pelle har en ganska bred Taube-repertoar och det är faktiskt kul med honom. Han har lärt mig många nya bitar som jag inte ens visste att de fanns. Precis som Evert Taube trivs och inspireras Pelle Törner av miljön, atmosfären och ljuset kring Medelhavet. Förstår de mycket, mycket det, i detta ljus. Och framförallt motljus där nere som är så vackert. Det är så vackert. Blommor och alla palmer och Medelhavets underbara blåa färg. Det är fantastiskt. Så det är klart. Här får man nog en inspiration att skriva. Kan jag tänka mig. Han skrev mycket härifrån. Jag kan inte räkna upp allt jag gjorde här, men det är mycket. Natt i Ligurien, eller morgon i Ligurien. Bara det här, en tidig morgon här nere, när dagen ligger kvar så här. Mot ekalypternas lansettformade blad. I cypressen och på palmernas blanka kupoler. Det är nog så ljuvligt. Och sen gäller det så att synkronisera texten till musiken. Det är det som är svårt. Om man tänker sig, om man lyssnar på någon idag som skriver visor. Då har de göra 5 rader. För du får det ut att det Taube gjorde på 1 rad. Omständigt. Han målade bara med några ord. Så får man ana själv och se. Sveper hit ned och talar om frågan till er. Talar dit ned och kärlekens idiot. Du har ju sjungit och spelat för kungafamiljen. Ja. Hur kom det sig? Och då ringer frun här.
kan du komma och spela och resa och segla med kung och drottningen här och Madeleine och kronprins Carl Philip en vecka? Ja, vad skojigt, sa jag. Det är jättekul. Och det gjorde jag. Det var en väldigt trevlig vecka. Vad spelade du för något då? Tåb. Jag får bara spela tåb ombord här. Inget annat. Det går det inte. Mikael Kraft säger bara, nej, här ska det vara tåb. Och hur recenserade kungen och drottningen dig då? Jag vet inte riktigt hur du jag vet inte. Jag satt och umgicks en stund där på natten, på kvällen och sent. Och plockade ganska mycket. Du gillar kungen? Ja, mycket. Det är mycket sympatisk kille. Och humor. Det är härligt. Med glimten i ögat. Han träffade sin Anita när han bröt upp från ett äktenskap. I ett tidigare förhållande fick han sitt enda barn, en son. Jag var 37 år när jag var pappa. Och det var nog ganska bra det, som jag fick tidigare. För man hade inte det ansvaret riktigt. Och så var man ju en slarver, så det var väldigt bra. Hur har du varit som pappa, tycker du? Det är svårt att säga. Man har väl alltid dåligt samvete efteråt. Vad man än har gjort, tror jag. Men jag tror inte det har varit någon större fara. Hur blev du själv uppfostrad? Ja, det var hårda bud. Det var en smocka. Inte sådär. Det var smisk i stjärten när man var liten. Man kunde väl få sån örfil. Och det var ju samma i skolan. Så det, jag har... När jag började skolan så var det ingen som upptäckte att jag var dyslektiker. Gjorde man inte på den tiden. Jag började skolan 1952. Då fick man sin snyting. Om inte man läste rent när man stod och läste. Va? Så att skolan låg alltid dåligt till hos mig. Jag tyckte det var förskräckligt. Då fick man stryk. Men jag fick mest spö för att jag var med tokigt åt. Kungen är ju också dyslektiker. Ja, vi har pratat om det, han och jag. Och det är en underbar kille. Men just dyslektiker, alltså det syns inte. Nu kan man spåra det, men inte på 50-talet. Har det betytt något positivt för dig när det gäller att ta in alla texter? Absolut. Det hade jag inte varit dyslektiker. Det har vi pratat om, de som har... Man studerat det här. Har inte jag haft de här låtarna i huvudet. Kom i min famn, låt oss dansa här en vals med Rosmarie. Natten är ljud, lev blott och dansa med. För en däck du svevar, en som fläden däckt av sommarvind, en som den skickaste in. Stöd arm, det böjer nätet huvud och det gyllene hår lyser av ungdom och doftar hår. Lekande leder mot det bekräkande, tonen är lätt och lekande valsen går. Fönstren öppnas mot sommarnatten, fjärdens vatten spretar den stigande månen som röd över ringar ur skogens bord. Vinden har somnat i båtarnas segel ut över dagens fjärdens spegel. Tonerna vila, måsarna vila, jag tysta månens hjälp. Vad vore livet, lilla Rosmarie, förutan sång och dans? I sommarnas skymningen är ljudlig och svar, i toner som lockar för varje steg var. I dans, vi glömmer.
Tack. Titta här då. Tack Maria. Titta, underbart. Har du skrivit någonting själv? Ja, det har jag faktiskt gjort. Några stycken. Jag har gjort en låt som jag har faktiskt spelat in. Som är skriven här uppe på berget. När jag var 15 år. Och hur jag bar mig åt, det vet inte jag. Men den var faktiskt bra. Och så var det första versen. Och andra versen gjorde jag när jag var 40 år. Och tredje versen gjorde jag när jag var 60 år. Skulle du vilja skriva själv mer än vad du har gjort? Ja, men det vet när man sjunger tåb, som jag gör, mycket tåb. Jag sjunger mycket tåb. Då blir man kritisk. Väldigt kritisk. Jag hör så mycket elände ibland på raden. Ska inte jag klanka ner på någon, det gör jag ju inte på det viset. Men jag skulle hellre låta bli att skriva och sjunga det som är vackert istället. Det finns så mycket vackert som är osjunget, alltså som är... Tåb har ju många gjort. Men så det, att göra, det finns säkert 40, 50, 60 låtar med tåb som inte är insjungna ännu på platta. Och det är katastrof. Turner hade en tuff resa innan han kunde försörja sig på att vara musiker. Han ägnade sig åt flera yrken, bland annat i bergssprängarbranschen. Så småningom fick han utlopp för sina konstnärliga anlag. Och när det varit glest mellan uppdragen som musiker så har han lutat sig mot en annan verksamhet. Att skapa i lera. Jag har levt mycket på det här. När det har varit dåliga tider så har jag gjort sånt här och sålt på sån här julmarknader och marknader överhuvudtaget. Så har jag gjort sånt här och det har gått som smör. För jag har haft en egen stil då. Börjar med just sjöfågel på sten. Sån här. De här är ju klara. Och sätter man dem här på en liten sten så är det ju ganska kul, va? Är det djurmotiv framförallt? Ja, jag har gjort... Ja, nu ska jag göra grejer till jul här, tänkte jag, som är rätt kul. Tomteorkester har jag gjort. Med stor näsa och luvan. De ser inte vad de gör. Så alla har fingervantar på sig. Spelar bas och gitarr. Konsertflygar så här stora ungefär. Tomtar har stor spelare. Men det är rätt kul faktiskt. Du är självutbildad på det här? Ja, det är jag. Ingen som har lärt mig. Utan man får väl titta och så får man väl känna efter vad man gör. Det är ungefär som att spela och sjunga. Det man får känna efter hur det blir. Men nu plockar du inte leran från dikerna? Nu ska jag Nej, nu köper jag min lera på Kungsholmen på stället där. Och det är ju färdigt. Och skutor med kinesiskt vitt ombord. Och Golfströms gröna svall styr mot nordväst. Kom ut till oss, här tjänar Huldas mörk. Och Legons hönsen, ja, i Värpahägg, vadå? Hur många tåbtolkare har du lyssnat på i livet? Ja, det blir naturligtvis rätt så många. Det är så många, glädjande nog, så många som ägnar sig åt hans visor. Den främste som jag tycker än idag var väl min far naturligtvis, som jag hörde som liten grabb tidigt när jag fick följa med på konserter som han gav på lilla konserthusalen och bära luter och hjälpa till lite grann. Och det tyckte jag var oerhört spännande, för hans scenärvaro och närvaro var ju väldigt stark. Här blir du frisk till hälsan och till humöret. Det lovar jag dig, Rönnedal. Ja, det lovar jag. Här bygger Anders båtar och fioler. Här kan du fiska torsk och spela vals. Och tjusa oss med kullrande trioler.
ur andes fälor och ur din egen hals. Man ska alltid ha en dröm, även om den inte går i lås. Så tror jag att man ska väl drömma. Jag har ju alltid varit en drömmare, så det, och det är väl tur det att man har haft det. Man klarar sig på det. Man längtar efter någonting som inte blir verklighet. Det spelar ingen roll. Det är ju så. Jag vet när jag var grabb, så sa jag till min mamma en gång så här. När jag blir äldre ska jag spela och sjunga. Trodde jag då. Så gick det där bort sen. Men nu vart det så. Och gamla båtvrak som har multnat gröna, men än i brösna skrot bär vågens form. Där mellan hav och land, på sand som skrider, på tång som gungar, där kan du ensam gå och leva i den längst förflydda tiden och i ditt släktes framtid lika så. Där mellan hav och land, på sand som skrider, på tång som gungar, där kan du ensam gå och leva i det längst förflydda tiden och i det släktes framtid lika så. Små vågor som kluckar, godnatt. Små vågor som kluckar, godnatt. Små vågor som kluckar, godnatt.